sexig och manipulativ tjej. Jag älskar att få bestämma. Alltså det måste bli så som jag vill. När det gäller killar, då är jag sjukt kräsen. Han ska veta vad han gör. Ta tag i mig, typ. Ja, men är självsäker som typ Christian Grey. Alltså Mr. Grey är min dröm.